Vi ska titta på trigonometri. Då tänker jag främst på definitionen av sinus, cosinus och tangens. Vi ska också titta på ett exempel när vi använder sinus för att beräkna hypotenusan i en rätvinklig triangel. Och samtidigt som vi gör det ska vi också resonera lite kring det som sedan kallas för standardvärden som vi kommer använda längre fram i kursen. Men vi börjar med att titta på definitionen av sinus, cosinus och tangens. De här tre är definierade för en rätvinklig triangel. Så det är viktigt att vi har just en rätvinklig triangel. Och det är också viktigt att hålla koll på vilken vinkel man håller på att räkna på. Det finns ju en vinkel här som vi kan titta på, men det finns också en vinkel här. Den här 90-graders vinkeln använder man inte just i definitionen. I det här fallet så kommer vi titta på just den här vinkeln. Så om vi ska titta på definitionen av de här tre så kan vi börja med sinus. Sinus för den här vinkeln är precis som de övriga tre alltid en kvot mellan två av sidorna i triangeln. Sinus för vinkeln är alltid motstående katet dividerat med hypotenusan. Så att om det här är den vinkeln vi räknar på så har vi två kateter att välja mellan. Det är då kateten A är motstående. Det står alltså mitt emot vinkeln. Så att sinus för V är då A dividerat med B. Det är som B är hypotenusa. Cosinus för vinkeln är närliggande katet dividerat med hypotenusan. Närliggande katet relativt den här vinkeln är ju C. Så då måste cosinus för vinkeln vara C dividerat med B. Och tangens för vinkeln får vi genom att ta motstående katet dividerat med närliggande katet. Det är vinkeln V vi räknar på, så blir A motstående och C närliggande. Därmed blir tangens vinkeln A dividerat med C. Och det här är då definitionen på cosinus, cosinus och tangens. Vi ska titta lite till på tangens vinkeln. Tangens vinkel har ett förhållande som inkluderar sinus och cosinus. Det är nämligen så att tangens för vinkeln är detsamma som sinus för vinkeln dividerat med cosinus för vinkeln. Det här kan vi enkelt härleda genom att titta på de här definitionerna. Tangens för vinkeln har vi skrivit ett A genom C. Vi vet också att sinus för vinkeln är A genom B och cosinus för vinkeln är C genom B. Då kan vi alltså fortsätta skriva här. Sinus för vinkeln är A genom B. Det betyder att den kan vi ersätta med det där. Det ska sedan divideras med cosinus för vinkeln som är A genom C genom B. Då ser vi att här har vi en division med bråk. Division med bråk är vi om till en multiplikation. Där vi inverterar det andra bråket. Vi behåller alltså det första. Och sen inverterar vi det där. Det betyder helt enkelt att vi vänder på det. Så istället för C dividerat med B så får vi B genom C. Och den här multiplikationen ser vi. Kan vi stryka B'na och få fram att tangens vinkeln är A genom C. Vilket vi vet stämmer, vilket är bra. Det betyder också då att tangens vinkeln också kan skrivas som sinus vinkeln genom cosinus vinkeln. Vi ska titta på det här exemplet också och sen titta på standardvärden. Låt oss kika på den här triangeln och räkna ut hypotenusan. Hypotenusan är alltså A genom C. Vi känner den här sidan och den där vinkeln. Det betyder att vi känner vinkel och motstående katet. Vi kallar den där C alltså. Det betyder att sinus är lämpligt. Sinus för 30 grader måste då vara lika med. Tittar vi på definitionen så är motstående katet dividerat med hypotenusa. Motstående katet i det här fallet är 3. Och hypotenusan är det sträckan A till C.
Den här ekvationen kan vi skriva om som att hypotenusan A till C är lika med 3 delat på sinus för 30 grader. Sinus för 30 grader visar sig vara en halv. Sträckan A till C blir då 6 stycken längdenheter. Och då ser vi en sak, att sinus för 30 grader är en halv. Det är ett av de här så kallade standardvärdena. Vi ska modifiera den här genom att dra en linje från C till en punkt E. Och det gör vi så att den här vinkeln blir 45 grader. Så vad vi gjort egentligen är att delat upp den så vi får en inre triangel. Om vi vill göra på samma sätt för att bestämma dess hypotenusa så får vi teckna ekvationen att sinus för vinkeln som nu är 45 grader är då lika med fortfarande så är det här den motstående katetern. Det som har förändrat sig är då gradantalet och hypotenusan som nu inte längre är A till C utan E till C. Så löser vi den här på samma sätt som tidigare. Det betyder att E till C måste då vara 3 dividerat på sinus 45 grader. Sinus 45 grader visar sig också vara ett standardvärde som är 1 dividerat på roten ur 2. Där får ni gärna testa genom att slå det på räknaren eller hitta en tabell. Då kan vi skriva om det här som 3 multiplicerat med roten ur 2. Och så lägger vi till längdenheter. Vi tar en till. Vi drar en ny linje. Så vi då döper den här nya hypotenusan som D till C. Vi drar den på ett sådant sätt att den här vinkeln blir 60 grader. Och så räknar vi på samma sätt. Sinus för 60 grader. Vi ska alltså räkna ut hypotenusan D till C. Sinus för den här vinkeln är fortfarande motstående katet genom hypotenusan. Hypotenusan är nu D till C. Och då får vi, precis som tidigare, multiplicera med D till C. Och så dividerar vi med sinus 60. Då får vi att D till C måste vara 3 dividerat med sinus för 60 grader. Sinus för 60 grader visar sig vara ett nytt standardvärde som är roten ur 3 dividerat på 2. Och då kan vi skriva om det här som 6 dividerat på roten ur 2 längdenheter. Då har vi sett hur vi använder just sinus för att räkna ut till exempel hypotenusan i en rätvinklig triangel. Vi ska skriva upp de här standardvärden också. Det visar sig att sinus 30 grader alltid är lika med en halv. Sinus 45 grader är alltid lika med 1 genom roten ur 2. Och sinus 60 grader är alltid lika med roten ur 3 genom 2. De här kommer vi återkomma till när vi börjar titta på enhetscirkeln och titta på standardvärden för även cosinus för vinkeln och för tangens.